Hoppas vi att jag har ljud här också. Stämmer det? Härligt. Vi ska få fira gudstjänst i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Ja, detta är dagen då Herren grep in. Så låt oss jubla och vara glada. Gud, vi tackar dig för denna dag, för högtid och fest. Vi gläds åt din och varandras närvaro. I Jesu namn. Till kyrkoherde i Himledalens församling har Helen Enarsson utnämnts. Jag har skrivit ett öppet brev om detta och det ska nu ordförande i kyrkorådet läsa upp. Sedan Helen Enarsson efter domkapitlets prövning och yttrande har blivit utsedd till kyrkoherde i Stora Himledalens församling bekräftas genom detta öppna brev att hon är tillförsäkrad min och stiftets omsorg till stöd för uppdraget att vara detta pastorats kyrkoherde och på eget ansvar utföra tjänsten i enlighet med hennes prästlöften och vår kyrkoordning. Göteborg i biskopsämbetet, Susanne Rappman. En kyrkoherde ska som varje präst förkunna Guds ord, förvalta sakramenten, leda församlingens bön och tillbedjan i gudstjänsten, undervisa och utöva själavård. Kyrkoherdens uppgift är att vara församlingens andliga ledare och tillsammans med övriga präster och förtroendevalda tillse att allt sker med god ordning och efter Guds vilja. Kyrkoherden ska planera och samråda, uppmuntra och inspirera medarbetarna, fördela uppgifterna i församlingen och verka för församlingens tillväxt i tro på Herren. Helen, du har åtagit dig uppdraget som kyrkoherde här i Himledalens församling. Här ska du utöva din tjänst så att Gud blir ärad, kyrkan uppbyggd och Guds vilja förverkligad i världen. Gud som skänker all nåd och som har kallat oss till sin härlighet genom Kristus, han ska upprätta dig, stödja dig och ge dig fasthet. Hans är makten i evighet. Ja, det är ju fantastiskt att få vara här idag. Det är roligt att få ta emot dig som kyrkoherde Helen. Och samtidigt så haltar ju ett mottagande betänkligt när inte församlingen är närvarande mer än genom några som representerar. Jag hoppas ändå att ni som sitter där hemma och deltar digitalt eller tittar på detta i efterhand känner att ni är delaktiga och att ni är viktiga i den här gudstjänsten. För det är ni. Det är ju ni som är församling mer än biskopen som är de som tar emot kyrkoherden. Som gör att hon kommer att känna sig hemma och finner sig till rätta i den här uppgiften. Jag hoppas också att du, Helen, liksom på distans kan känna att det finns en församling här som är lite svår att få fatt i. Jag tror att du är den åttonde kyrkoherden som jag tar emot under det här året med pandemi. Det är väldigt speciellt, men det går absolut att börja sin tjänst. Så känn dig frimodig och känn ändå värmen som finns där, både i rummet och utanför rummet.
Kyrkoherdemottagningar är ju festliga och lite högtidliga sammanhang. Orden är liksom ganska formaliserade. De är fyllda av då både allvar och fest, tänker jag. Och på den punkten så skiljer ju sig inte den här gudstjänsten från någon annan kyrkoherdemottagning om kyrkan skulle vara full. Vi säger ju precis det som vi brukar säga. Och jag tänker att det finns ett otroligt stort värde av att vi som kyrka, vi ställer till fest också i den här tiden. Och så samtidigt så gör vi också precis som vanligt. Och båda de sakerna, att ställa till fest och att fortsätta verka i en tid som bjuder mycket motstånd, är i sig väldigt hoppingivande. Och hopp, det behöver vi i vår tid. Så vi låter klockorna ringa och vi tänder ljusen här i kyrkan. Och så blir vi som en liten fyr som kan visa på riktning när det ibland inte är så lätt att veta åt vilket håll man ska gå. Jag har ju valt att som biskop vara med på kyrkoherdemottagningarna. Det är viktigt och roligt att få komma ut i församlingar och möta människor och att få liksom vara i de här fina rummen och möta er som arbetar här. Men jag gör ju inte bara de här besöken för min egen skull, utan jag tänker också att jag vill genom biskopens närvaro påminna om att Himmeldalens församling, att Rolfstorps kyrka ingår i ett mycket större sammanhang i Göteborgs stift, i Svenska kyrkan, men också i en världsvid gemenskap. Det är lätt att bli upptagen av det som ligger alldeles, alldeles nära. Men min erfarenhet är att det finns mycket kraft att hämta i att emellanåt lyfta blicken och se det där vidare perspektivet. Att se att vi är faktiskt förbundna med kristna i alla tider och över hela vår jord. Det är fantastiskt. Du, Helene, du har uppgiften att vara kyrkoherde på just denna plats med de förutsättningar och de människor som finns här. Och min bild av Himmeldalens församling, både sen jag arbetade som kyrkoherde i Värö och sen jag har blivit biskop, är att detta är en väldigt välfungerande församling. Det är stabilt och det finns också många människor som längtar efter att få en kyrkoherde på plats, och man tar väl hand om den kyrkoherde som finns här. Det är en bra plats att börja på om man ska vara kyrkoherde. Nu får du tillsammans med kyrkorådet här ta dig an arbetet att leda detta vidare. Att skapa sammanhang där människor kan komma till tro och växa i tro och peka på Guds rikes närvaro mitt ibland er. Kan man inte tänka så om den där rosen i rummet som jag har bytt om idag? Att det där är ett litet tecken på Guds rikes närvaro. De finns där överallt. Vi behöver bara öppna ögonen och se dem. Jag har valt valspråket Vår Gud bär sår som biskop. Och med det så vill jag ju bland annat påminna om Guds gränslösa kärlek. Såren på Kristi kropp vittnar om att du är värd att dö för. Gud ger inte upp på någon. Stundtals är det krävande att vara kyrkoherde. Men din uppgift är varken att vara osårbar eller att bära alla världens bekymmer på dina axlar. Det har Kristus redan gjort. Våga lita på att Gud bär dig. Min erfarenhet är också att den kyrkoherde som känner sina svagheter, som tar hjälp av Gud och sina medarbetare, det är den kyrkoherde som orkar i längden och som också vinner mycket respekt. Stort lycka till i ditt arbete. Då kommer det några hälsningar. Enarsson, hjärtligt välkommen till
till Himledalens församling. Fullmäktige, övriga förtroendevalda, anställda och alla medlemmar i församlingen, hjärtligt välkommen. Du har uttryckt att du eventuellt skulle kunna tänka dig att flytta till oss. Och det skulle vi uppskatta mycket. Men vi kan ju inte tvinga dig. Sen vet jag, du har ju jobbat hos oss en månad nu och jag vet att du möttes på ditt kontorsrum med en blomma första dagen du började. Men vi har ändå en liten blomma här idag som vi tyckte skulle passa. Men vi följer väl Folkhälsomyndigheten så att du får inte glömma att ta den med dig hem. Jag ställer ner den igen. Tack så mycket, Eva. Än en gång, hjärtligt välkommen. Från oss förtroendevalda vill vi också skicka med ett bibelord. Första Petrusbrevet 4:10. Tjäna varandra, var och en med den nådegåva han har fått, som goda förvaltare av Guds nåd i dess många former. Himledalens församlingspräst och diakon välkomnar dig som vår ledare och kollega i kyrkans vigningstjänst. Och vi vill ge dig ett bibelord ifrån Romarbrevet 8:28. Vi vet att Gud på allt sätt hjälper dem som älskar honom att nå det goda. De som han har kallat efter sin plan. Vi som är anställda för olika uppgifter i församlingen välkomnar dig som ledare och stöd i arbetet för Guds folk. Och från medarbetarna vill vi ge dig följande bibelord som är hämtat från Johannes evangeliet 21:16. Jesus sade: "Var en herde för mina får." Sedan jag blivit mottagen som er kyrkoherde betygar jag min vilja att utföra min tjänst efter den kraft och vishet som Gud ger. Bed för mig så som jag ber för er. Gud som har kallat dig, Helen, är trofast. Han ska vara med dig och leda dig genom sin helige ande. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Och då går vi vidare i vår gudstjänst och vi sjunger psalm 135 tillsammans. Se, vi går upp till Jerusalem.
När David ska möta Goliat så går han ner till bäcken för att förbereda sig. Han vadar i det kalla vattnet och letar efter stenar som är slipade av vattnet. Han väljer ut 5 stycken släta stenar som är lagom stora och ligger bra i handen. Och han lägger dem i sin herdeväska. Så är han beredd. Det är inte så ofta vi behöver möta jättar i strid som David. Men vi möter utmaningar varje dag. Och ibland i livet möter vi de riktigt stora utmaningarna. De som kan kännas som att ställas inför Goliat. Att ställas inför något som är oss övermäktigt. Vad behöver vi då ha med oss i vår väska? Vad behöver vi för släta stenar som passar i vår hand? Det kan finnas många svar på den frågan. Men ett svar kan vara det som i Bibeln kallas för andens frukter. De egenskaperna och resurserna som räknas upp. Kärlek, glädje, frid, tålamod, vänlighet, godhet, trofasthet, ödmjukhet och självbehärskning. De är som slipade släta stenar som vi får bära med oss. De är både gåvor som vi får ta emot och de är något som vi aktivt behöver söka. Egenskaper som vi får tillägna oss och som slipas med tiden som stenarna i bäcken. Som David gick ner till bäcken för att söka sina stenar så får vi vända oss till Gud för att söka och ta emot andens frukter. Låt oss be. Gud, du känner oss och älskar oss alla. Du vet att vi har syndat. Vi har inte gjort det du vill att vi ska göra. Förlåt oss för Jesu Kristi skull. Amen. Och till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på Jesu Kristi uppdrag, du är förlåten. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Gud, som är vår tillflykt när ondska och vanmakt drabbar oss. Vi ber om vishet, läkedom, mod och styrka att i ditt namn bekämpa det onda och tro på dina möjligheter. I Jesu namn. Amen. Amen. Så får vi lyssna på dagens gammaltestamentliga text hämtad från första Samuelsboken. David tog sin käpp, valde ut 5 släta stenar i bäcken och stoppade dem i sin herdeväska, sin ränsel. Med slungan i handen gick han emot filisten.
Filistén kom allt närmare med sköldbäraren framför sig. När filistén fick syn på David fnös han för fullt mot honom. Det var ju bara en ung pojke, ljusilt och vacker. Tror du att jag är en hund eftersom du kommer emot mig med käppar, frågade han. Så nedkallade filistén sina gudars förbannelse över David. Kom hit, ropade han, så ska jag ge din kropp åt himlens fåglar och markens djur. David svarade, du kommer emot mig med svärd och spjut och sabel. Jag går emot dig i Herren Sebaots namn, hans som Israels härars Gud och som du har smädat. Idag ska Herren utlämna dig åt mig. Jag ska fälla dig till marken och hugga huvudet av dig. Idag ska jag ge ditt lik och de filisteiska soldaternas lik åt himlens fåglar och markens vilda djur. Så ska hela världen förstå att Israel har en Gud och att alla här ska inse att det inte är med svärd och spjut som Herren ger seger. Han råder över kriget och han har gett er i vårt våld. När nu filistén fortsatte framåt och kom allt närmare sprang David med snabba steg fram mot hären för att möta honom. Han stack handen i väskan och tog upp en sten, sköt iväg den med slungan och träffade filistén så att stenen trängde in i pannan och han föll framstupa på marken. Så besegrade David filistén med slunga och sten. Han dräpte filistén utan svärd. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Psalm 657. Dagens episteltext är hämtad ur Efesierbrevet kapitel 5. Ta alltså Gud till föredöme som hans älskade barn. Lev i kärlek så som Kristus har älskat oss och utlämnat sig själv för vår skull som en offergåva, ett välluktande offer åt Gud. Otukt och annan orenhet eller själviskhet får det inte ens vara tal om bland er. Det anstår inte det heliga. Inte heller oanständigt och tanklöst eller lättsinnigt tal.
Sådant passar sig inte, utan bara tacksägelse till Gud. Ni vet ju mycket väl att ingen kan få del i Kristi och Guds rike om han är otuktig eller oren eller självisk, alltså avgudadyrkare. Låt ingen lura er med tomma ord, det är sådant som drar Guds vrede över olydnadens människor. Ha därför ingenting med dem att göra. En gång var ni mörker, men i Herren har ni nu blivit ljus. Lev som ljusets barn. Ljuset bär frukt överallt där det finns godhet, rättfärdighet och sanning. Så lyder Herrens ord. Vi tackar dig. Lyssna på dagens heliga evangelium hämtat ifrån Lukas evangeliets 11:e kapitel, vers 14-26. En gång drev Jesus ut en demon som var stum. När demonen for ut började den stumme tala och folket häpnade. Men några sa: det är med demonernas första Beelzebul som han driver ut demonerna. Andra ville sätta honom på prov och krävde att få se tecken från himlen. Men han visste vad de hade i tankarna och sa: varje rike som råkar i strid med sig självt blir ödelagt, och hus faller över hus. Och om nu Satan råkar i strid med sig själv, hur ska hans rike då kunna bestå? Ni säger ju att det är med Beelzebul som jag driver ut demonerna. Men om jag driver ut demonerna med Beelzebul, med vems hjälp driver då era anhängare ut dem? Det kommer alltså att bli er dom. Men om det är med Guds finger jag driver ut demonerna, då har Guds rike nått er. När en stark man vaktar sin gård med vapen i hand får hans ägodelar vara i fred. Men kommer det en som är ännu starkare och övermannar honom, tar den mannen ifrån honom alla de vapen han litade på och fördelar bytet. Den som inte är med mig är mot mig. Och den som inte samlar med mig, han skingrar. När den orena anden lämnar en människa vandrar den genom vattenlösa trakter och letar efter en plats att vila på. Hittar den ingen säger den:
Jag vände tillbaka till mitt hus som jag lämnade. När den då så kommer och finner det städat och snyggt, går den bort och hämtar 7 andar till som är värre än den själv, och det följer med in och slår sig ner där. För den människan blir slutet värre än början. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Att predika så här den tredje söndagen i fastan, där kampen mot ondskan är temat, är ju att verkligen lyssna på texter som inte riktigt stryker medhårs. Men vi är i fastetiden, och den här fastetiden så har vi morgonbön varje vardag i Rolfstorps församlingshem. Där läser vi ett stycke ifrån en bok som heter På kammaren, som Karin Johannesson har skrivit. Och en dag så handlade en text om vallalådan. Så något börjar min predikan kring den. För idag så är det ju så att många är iväg i fäders spår för framtida segrar i ett decimerat Vasalopp. Och det här långa loppet kräver sin valla. Det ska ge både fäste och glid. Och där gäller det att hitta balans mellan de här två polerna. Det är så att det är en lång sträcka, kan det ju kanske vara så att man måste ta med sig lite extra för att ändra på glidet eller fästet under tiden. Och man måste ha förberett sig innan. Och det gäller att ha fokus på vad som ligger framför. Och här kan man också tänka att Jesus vill hjälpa att hitta en liknande kombination av det som kanske kan vara ytterligheter. För han uppmanar oss att kämpa mot det onda för det goda. Att leva i frid och bekymmerslöshet. Där balansen mellan tanken att jag är trygg och älskad och samtidigt utmanas i det, från det bekväma och säkra. Att både hoppas och att hoppa. Alla dina ord är tanke och liv, sjöng vi förut. Och där det finns liv så är det ju också en rörelse. När jag prästvigdes i Göteborgs domkyrka för drygt 18 år sedan så fick jag bland många andra gåvor ett par vandringskängor i present. Och i början så var de hårda och det gjorde ont att vandra och gå några längre sträckor i dem. Men under årens lopp så har de vant sig vid mina fötter. Och nu så sluter de vant kring min kropp. Det ger mig kraft att vandra längre sträckor. Och kanske är det också så mina år som präst kan förklaras. Jag har fått verka på olika platser med olika uppgifter. Där både goda kollegor och församlingsbor har hjälpt mig att växa och våga. Steg för steg. Gå med Gud och vandra i Jesus spår. Det är ju stora ord, men det är fint att leva och vandra i. Och som Fredrik sa i inledningsorden, att tänka på detta med andens olika frukter. Alla de egenskaper som är någonting i att mogna och växa i. Men så är det ju så att idag hör vi om David och Goliat. Den här texten som är så väl känd. Det går också att tänka att vi i våra liv både kan vara David den lille och Goliat den store.
För kampen mot ondskan, det som bryter ner både mig själv och omgivningen, kan verkligen se ut på många olika sätt. För i livet kommer både utmaningar och det som vi i den kända bönen formulerar som prövningar. Vad innebär det? För många av oss lever vi ju ett ganska så lugnt liv. Och utåt sett verkar det inte vara så många svårigheter att förhålla sig till. Men vad är det egentligen vi kan läsa av det yttre skalet som är vår kropp? För alla våra tankar och känslor som ryms inom oss är med poeten Thomas Tranströmers ord valv efter valv som öppnar sig oändligt. Så alla dina ord är ande och liv. För Guds ordet som skapar och bär är levande och verksamt in i ditt och mitt liv. Och här är vi, människor av kött och blod, med både goda och mindre goda sidor. Kyrkans år tar ju också oss igenom Bibelns många olika texter. Och här i fastans tid är vi ju precis mellan jul och påsk. Där julen har varit tiden då Jesus föds. Och vi får veta vad som händer honom när familjen på olika sätt är i rörelse, på flykt och sedan återvänder till platsen där Maria och Josef kom ifrån. Och där påsken som sluter hela det vuxna livet som Jesus startar när han döps av Johannes och sedan samlar sina lärjungar. Där det stora sveket och den stora kärleken finns. Där livet övervinner döden. Där världen räddas. Så mellan dessa stora helger kommer fastan. Den tid då vi tillsammans med Jesus också får vara på vandring upp till Jerusalem. Där vi under 40 dagar bjuds in att fundera kanske lite extra på det som är viktigt i livet. Vad som tar mitt fokus. Och det kanske blir som den där sten i skon som irriterar, som jag inte blir av med. Och fokus, det behöver vi ställa in på olika sätt. Ibland kan det vara välgörande att faktiskt bestiga ett berg eller i alla fall gå upp för en kulle. Att komma upp och få överblick, se utsikten, ha fri sikt och se långt. Att kunna se på sig själv från ett utifrån perspektiv kan vara svårt. Och då är det väl att man har människor man litar på som vill en väl och som också är modiga att också tala om de mindre smickrande saker som kan återkopplas till dig. Kanske kan detta vara tiden då man som föräldrar kallar att det är en del av uppfostran. Men det jag tänker på är att vi behöver detta genom hela våra liv. Formas och mogna, att djupna. Och att se den stora bilden, att ha utsikten, kan också hjälpa oss att komma till insikt. Att vända fokus inåt. Till alla de känslor och tankar som inte syns men som ryms i dig. Något nytt kan kännas hårt och svårt att gå i. Och som sagt var, får man in en sten i skon så måste man så småningom ta hand om den. Det finns många gånger då jag känner, nej men den ligger ju bara där precis under hålfoten, det går bra att gå på. Det gör inte någonting. Men det dröjer bara lite tid och så vandrar stenen vidare och till slut måste man bara ta av sig skor. Kanske kan fastan få vara den där tiden då man faktiskt tar av sig skor och tar ut stenen
Kanske till och med funderar på vad det är som skaver i livet. Och tar tiden att skala av och skala bort. Det kan ju också vara bra att verkligen känna efter ordentligt i skon innan jag snör på den igen. Så att det inte ligger mer grus. För något måste försvinna och dö. Och något måste leva. Om bilden av David och Goliat kan tala direkt till mitt liv så kan det vara. Blås inte upp dig och gör dig inte större än du är. Våga lita på att det du har är det du ska vara i. Och så rörelsen förstås. Att våga tro att något är på väg att växa. En insikt i tillförsikt. Här är vi så samlade idag, några få. Och andra kan också få följa på distans. Men den här tiden har påmint oss alla att vi saknar varandra. Det är ju till församlingen jag välkomnas idag. Och det är högtidligt och fint. Det är en kraft att få samlas och få sändas. Och att vara samlade kring ordet och bönen, det blir en gemenskap. Och vår gemensamma längtan nu är att få vara de som får bära olika vägar där vi får vara på väg tillsammans. Den sista psalmen vi kommer sjunga idag har som slutvers: på mörkrets välde gör du slut och leder mig i ljuset ut. Så återkopplat till Tores ord i episteltexten. Vi får leva som ljusets barn. Leva i kärlek så som Kristus har älskat oss. Amen. Så får vi tillsammans stämma in i vår kyrkas trosbekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Amen. Så ska vi be tillsammans kyrkans förbön. Och den leder jag, så kan vi vara med tillsammans i refrängen som kommer mellan de olika styckena. Gud, vi kommer i bön om hjälp att leva i ditt ljus. Att få bära frukt i godhet, i kärlek, i rättfärdighet och i sanning. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, tack för all kärlek och värme som människor ger till varandra över hela världen. Och vi ber för de människor som inte upplever detta eller för lite av detta. För de som gör ont mot andra och för alla som drabbas av ondskan. Gud, vi ber idag särskilt för konflikten i Jemen.
Och vi tänker på konflikten i Etiopien och ber för alla utsatta människor där. Låt det få bli fred och rättvisa. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för Göteborgs stift, för vår biskop Susanne och för Himledalens församling. Hjälp oss som kyrka att stå på det godas sida och kämpa mot det onda. Gör vår blick klar så att vi kan utskilja vad som är rätt och ge oss mod och vilja att agera. Idag välkomnar vi vår nya kyrkoherde Helen Enarsson. Tack för att du har sänt henne till oss. Omslut henne på alla sidor och led henne med din helige ande. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, hjälp oss att kämpa mot det onda i våra egna liv. Du ser vilka utmaningar vi har var och en. Ge oss kraft för varje dag genom din heliga ande. Och hjälp oss ha blicken fäst vid Jesus. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi lägger våra liv och böner i dina goda händer. I Jesu namn. Amen. Vi fortsätter och ber tillsammans vår Fader. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Psalm 270. Thank you.
så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nåd. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Så får vi gå i frid och tjäna Herren med glädje.